Vadå? Ja, vi ska köra en hederlig entrecôte, tänkte jag. Och då är det inte svårare än så här. Tar man en bit entrecôte. Det var ingen dålig bit du. Nej, det var det inte. Så. Det är svenskt kött va? Jajamensan, självklart. Inget annat är bra för oss. Entrecôte för oss nybörjare, det är väl rätt så dyrt kött. Så här är väl viktigt att man inte gör fel, eller hur? Exakt, precis så är det. Och den här är ju direktgrillning, hot and fast som vi kallar det. Alltså hett och snabbt. På väldigt fin värme som du ser här. På kolbädd som vi sa. Det ska vara askgrått kolbädd. Askgrått, då är det klart. Då är det färdigt, då är det redo att köra. Och då tar du en rejäl tjockbit då va? Så. Sådär. Och så tänker man då, det här är ju... En... Kan du hålla upp den lite så att liksom folk får vidden av den? Ja, du ser. Den är liksom nästan 2 centimeter tjock. Och du ser hur fin den är alltså. Du ser. Och så tar man den bara så här, så som den är. Enkelt, så. Du nästan hör hur den pratar med dig. Den sizzlar va? Så håller på så. Det betyder att den säger, jag har det bra nu. Snart är jag redo. Och då får du inte glömma att vi har en sån här nypa salt så. Och så bara liksom strör över så. Så. That's it. Nu är det här då. Locket pratar man förut. Vi pratar om indirekt grillning förut. När vänder man på den? För det här står ju inte riktigt i kokboken. Nej. Det känns det som. Nej, och nu är det liksom 4 minuter på den här hettan. Och så lår du på en sån här rökbit. Ja, precis. Ett tips då. När du har så här kol så tar du handflatan över och räknar 1000, 2000, 3000. Då har du nästan över 300 grader. För varje sekund som du inte kan hålla handen där, det är 100 grader plus. Hur högt ovanför grillen ska man hålla då? Alltså typ, ja, säg 5-10 centimeter kanske. Så, du ser. Det är riktigt varmt. Så nu får vi stänga locket. Så att den får gotta sig. Och så är det inte svårare så. Entrecôte. Många liksom överarbetar den med rubb och allt möjligt. Men en hederlig entrecôte. Salt först, peppar efteråt. Är det liksom köttets Ferrari? Det är det bästa man kan ha? Det finns inget annat bättre, tycker jag personligen själv. En fredagkväll med en öl och en entrecôte, det slår allt. Så 2 centimeter tjocka skivor, ja. Lite salt och så 4 minuter bara på en sida? Ja. Inte vända alls? Jo, du vänder självklart. 4 minuter på andra sidan också. Ja, 3-4 minuter. Så den är klar strax efter lopp 3 ungefär? Ungefär. Ja, entrecôte-tips härifrån alltså. Yes.